Och staten bostadsbidragen som kan finna en smula med den järnhårda lönelagen. Och till och med betala mindre i lönepriset för mat och för hyra. För staten skjuter så gärna till om lena så kostar denna livet allt för dyra. Den billiga arbetskraftsreserver rasar och ryggen och visslar. Tillbaka pressad och dagens brist. Och lösandheten flyger. Plötsligt kvittar! Det som sig bör att skola arbetskraften. Om kvastarna ska sopa bra får man inte slarva med skatten. Spärrar och kvoter, dess program är ett system för oss hålla agnarna ifrån vetet och föra var och en till allt rätta hålla. Ingen ska tro att det är något fel med de tunga ackorden, så behandlas han som ett sjukdomsfall och behandlas av den så barmhärtiga arbetsvården. Så bygger vi ett samhälle efter korporativa principer och lär oss att respektera sånt som vi inte begriper. Och var och en hans besärna del av det växande överflödet. Kapitalet och kapitalisterna och de understödstagarna. Yeah.
Staten och kapitalet, de sitter i samma båt. Jag ser inte dem som rosar. Kom igen då, kom igen då. Och piskar som kittlar, kittlar inte heller. Deras feta nackar. Okej, okay. Allihopa, en gång till. Sida, sida, det stansen som bort. Staten och kapitalet. Tack för ikväll, underbart, tack så mycket. Jag måste bara säga det att Torkel har med sig lite böcker och så. Böcker för blåbär, det är Blå Tågets sångbok. Och sen lite mer exklusiva böcker, det är Torkels egen sångbok. Och ännu mer exklusivt, hans lyriksamlingar, ett par stycken. Och lite skivor också, Resan och så. Säljs nere vid garderoben alldeles strax.